I den förra genomgången så visade vi hur vi utifrån ett exempel med en höjning och en sänkning, alltså en förändring i flera steg, kunde beräkna det nya värdet genom att antingen beräkna en förändring i taget eller att använda förändringsfaktorerna. Men hur ska vi då göra om vi vill beräkna den totala förändringen i procent? Ja, det ena sättet det kan vi kalla för metod A, och det är att räkna ut andelen. Och när vi vet, när vi har flera förändringar efter varandra, så jämför vi det sista eller det slutliga värdet med det ursprungliga värdet. Och förändringen i procent, det är alltså andelen i procent. Så vi kan skriva en formel. Förändringen i procent är alltså lika med förändringen, i det här fallet i kronor, dividerat med det ursprungliga värdet. I det här fallet så var det ursprungliga värdet ju 800 kronor. Och det här är alltså en variant av att beräkna andelen genom att ta delen delat på det hela. Så förändringen får vi ju fram genom att se skillnaden mellan det slutgiltiga priset och det ursprungliga priset. Så förändringen är lika med det ursprungliga priset som var 800 kronor och det priset som då blev efter en höjning med 10% och en minskning med 15%, och det blev ju 748 kronor. Och 800 minus 748, det är ju 52 kronor. Så med hjälp av detta så kan vi nu beräkna förändringen i procent. Genom att ta förändringen som var 52 kronor och dividera det med det ursprungliga värdet som var 800 kronor. Och om vi slår det på miniräknaren, 52 dividerat på 800, så får vi 0,065. Och gör vi om det till procent så blir det lika mycket som 6,5%. Den totala förändringen i procent är alltså 6,5%. Så en ökning med 10% och sen en minskning med 15%. Det innebär att priset sammantaget har minskat med 6,5%. 748 var ju mindre än 800, så det här måste ju vara en minskning. Vi kan också använda förändringsfaktorer även här. Den kallar vi för metod B. Och det gör vi genom att vi beräknar förändringsfaktorerna vid de båda prisändringarna. Och förändringsfaktorn tolkas sen som vi har gjort innan. För att få fram den totala förändringen i procent behöver vi alltså inte, när vi använder förändringsfaktorerna, vi behöver inte veta det ursprungliga värdet alls. Vi kan räkna med för förändringsfaktorerna enbart. Och det gör vi då genom att vi har förändringsfaktor 1. Den beräknade vi genom att om ett pris höjs med 10%, alltså 100% plus 10%, det blir 110%, då har vi en förändringsfaktor som är 1,1. Den andra förändringen, det var en minskning med 15%, och då använder vi 100%, alltså det nya priset, hela det priset, minus 15%, då har vi 85%. Och den nya förändringsfaktorn blir då 0,85. Den totala förändringsfaktorn, den var 1,1 gånger 0,85. Alltså de båda förändringsfaktorerna multiplicerat med varandra. Och då fick vi alltså en ny total förändringsfaktor som var 0,935. Så den totala förändringsfaktorn fick vi alltså fram till 0,935.
Och gör vi om det till procentform så är det 93,5%. Och om vi då tolkar den här förändringen så kan vi säga att det slutliga priset är 93,5% av det ursprungliga priset. Det här leder ju till att vi kan inse att om vi jämför med det första ursprungliga priset så har det här priset minskat. Det är alltså en minskning. Det ser vi genom att det här talet är mindre än 100%. Och det är en minskning med 100%. Och så tar vi bort de där 93,5%. Och tar man bort 93,5% från 100% så får vi 6,5%. Det är alltså en minskning med 6,5%. Vilket vi då även fick med hjälp av metod A. Så antingen så tar vi förändringen i kronor och dividerar det med det ursprungliga värdet. Eller så beräknar vi den totala förändringsfaktorn genom att multiplicera varje förändringsfaktor beroende på hur många gånger som priset har förändrats. Vi ser vad vi får för total förändringsfaktor, gör om det till procent och sen tolkar vi vad som har hänt med värdet. Är den totala förändringsfaktorn mindre än 100%, ja då har priset i det här fallet minskat med så mycket som skiljer det från 100%. Är den totala förändringsfaktorn större än 100%, låt oss säga att det här talet hade blivit 120%, ja då hade den totala förändringen, den hade varit en ökning med i så fall 20%.